Hej, jag heter Benjamin från Kräma och det här är... Daniel Grönvall. Idag ska vi prata om stolthet, en känsla som jag tror att vi kanske inte lyfter upp tillräckligt ofta. Många tänker att det är en sån här självklar känsla som inte behöver så mycket uppmärksamhet, men jag tänker lite på annorlunda sätt. Hur ser du på saken? Ja, absolut. Att stolthet är ju en sån känsla som vi vill lyfta i alla runt omkring oss. Och när jag tänker på stolthet så tänker jag ju liksom på att det är ju en känsla som på något sätt kommer när vi har jobbat hårt eller ansträngt oss för någonting och så har vi klarat av det. Och då känns det ju liksom bra, vi är glada, vi är lyckliga, alltså stolta. Vad är fördelen med att bekräfta och lyfta upp stoltheten hos barn? Stoltheten kan man egentligen se som en motsats till skammen. Att skam har ju liksom då en massa döljande beteenden som att skratta bort någonting, titta neråt, dra sig undan, hålla för öronen och så vidare. Medan i en stolthet har ju då beteenden i en som är så här öppna. Att dels så är man ju öppen då med hela kroppen, liksom tittar i ögonen, kanske man det här pekar, det här har ett livligt kroppsspråk, men man är också öppen med sina känslor på ett annat sätt än när man känner skam. Ja, och jag tänker det där i vår kultur så kanske vi har den där normen också att skammen är någonting som vi inte, nej alltså stolthet är någonting som vi inte ska lyfta upp hemskt mycket, utan den anspråkslösheten är någonting som är väldigt starkt i vår kultur. Och det är ju lite tråkigt. Ja, att vi på något sätt det där upplever att det är att skryta om man visar sin stolthet. Speciellt för vuxna. Jag tänker att med barn är det kanske lättare. Att just att du tänker att ditt barn kommer hem från skolan och visar en teckning och du ser hur stolt barn är och du säger att vitsi vad fin teckning, att jag ser att du har jobbat hårt för den där, du ser bara hur barn liksom lyser upp och det här talar livet om teckningen och ler brett. Så med barn är det kanske ändå lite lättare än bland oss vuxna på något sätt. Ja. Barn känner ju mycket stolthet när de lär sig något nytt eller upptäcker något nytt. Men det där, de har kanske inte alltid orden eller riktigt förståelsen vad som egentligen är på gång. Är det på det här sättet? Ja, jag håller nog med dig att det liksom, barn har lätt att nämna känslor som glad, ledsen, arg. Men stolthet är den liksom lite mer detaljerat. Så de har som svårt att beskriva den här känslan. Att jag kommer till exempel ihåg, jag hade ett år, det var faktiskt en grupp tredjeklassare där vi talade om känslor. Och då kom den här bilden fram. Den ser ut så där. Och där var jag så på bilden en sån här gubbe som hade klättrat upp på ett berg och visat tummen upp. Och då frågade jag de här mina elever att hej, vad är det här för känsla? Och då sa de att nå glad, lycklig, kanske trött. Och jag sa att yes, tack, bra. Och vet ni vad det händer om man kombinerar det här glad, lycklig och trött? Nej, de visste inte. Och jag sa att ja, det är ju stolthet. Om man det här jobbar hårt och klarar av någonting och så känner man sig glad, då är man stolt. Stolt över det man har gjort. Då är man uppe där på toppen av Mount Everest och visar tummen så här att yes, jag klarade det. Jag tror att vi behöver definiera den här känslan för barn. Ja, och det gäller ju egentligen, jag menar alla känslor. Desto mer känslor barnen har ord för, desto rikare känsloliv har den då att arbeta med egentligen. Eller samma känslor har den ju att arbeta med, men enklare att förstå sina egna känslor och vara med sina känslor. Ja, men också det som du säger att nu är det ganska svårt att arbeta med en känsla som man inte kan definiera. Exakt, jo. Så det här, ju rikare känslospråk barnen har, ju bättre den känner igen känslorna inom sig själv, så desto lättare blir det ju att
bemöta de här känslorna. Exakt. Och då, jag tänker nog att stolthet är ju ändå en väldigt sån där kopplat med mycket positiva saker och sånt. Att det är en enkel känsla att på det sättet arbeta med också väldigt tacksamt för vuxna att arbeta. Och det känns lätt helt enkelt, tycker jag. Ja, jag kanske nämnde det här i något annat poddavsnitt, men jag minns ju liksom, det är nog länge sedan, men det var en tid när vi arbetade mycket med känslor kring konflikter med elever. Och då blev det alltid sådana här negativa känslor. Och så märkte vi något skede att barnen vill inte tala om känslor mera. För att det var alltid någonting tungt, någonting besvärligt. Men sen när jag började ta upp de här positiva känslorna som stolthet, glädje och så vidare, så blev det igen en sån här lekfull diskussion kring känslor. Så just som du säger, så stolthet är en jättebra utgångspunkt att ta med barn när man börjar samtala känslor. Ja. Och lyfta upp också självförtroende och styrkor på både inre och yttre plan. Ja, absolut. För att arbeta med stolthet, vad är liksom sådana enkla sätt som man kan göra? Jag tänker både i skolan och hemma. Jag tänker för det första att det här är någonting som vi inte kan göra för ofta. Att vi försöker lyfta upp den här stoltheten i barnen runt omkring oss så ofta som det bara går. Och jag tänker att bra sätt att arbeta med stoltheten är ju att liksom stanna upp i den där känslan. Inte liksom lägga någonting till, utan bara det här bekräfta det som barnet säger. Till exempel den här teckningen. Att barnet kommer hem och det här visar sin teckning och du säger att ja, den är ju jättefin och vilka fina färger du har använt. Att du har nog säkert arbetat länge och koncentrerat med den här. Och är det så att du känner dig stolt över den här? Jag tror att det ibland finns den här fallgruppen att man känner att det finns motivation och liksom en iver i att då rita till exempel. Och så kommer man med ett förslag. Nästa gång så kan du göra så här så blir det ännu bättre. Jag tror att det kan vara en fallgrop där. Man måste fundera att vem är det, hur man tror att barn reagerar egentligen på den här situationen. Att vad är syftet då med den kommentaren? Är det att man vill att prestationen ska bli bättre? Eller vill man på något sätt lyfta upp den här stolthetskänslan? Jag tror att det måste finnas en balans där också. Ja, förstås kan man ju ge lite liksom feedback på den här teckningen för att utveckla den vidare. Speciellt om man just först lyfter fram det här, allt som är det fina med den här teckningen och det här får eleverna att känna stolthet eller barnen att känna stolthet, för då blir den liksom mer öppen för feedback. Men samtidigt ska vi inte liksom göra den här vår respons till liksom någon slags villkor eller krav. Nej. Att vi får vara liksom lite försiktiga kanske med att istället stanna upp i stunden och bara liksom tänka att inte tillägga någonting utan bara tänka att ja, det här är en jättefin stund. Låta barnet känna stolthet. Men ibland kan vi tillägga någonting. Speciellt jag tänker att vi som lärare så är lite till och med skyldiga att göra det emellanåt för att föra eleven framåt. Ja, men jag tänker just också det där att om vi nu tar den här teckningen som exempel, att om det är ett barn som kommer en gång i veckan och visar en teckning, så då tror jag att det är bara att fokusera på den här stoltheten, men om det kommer 5 gånger om dagen, så då kan man, man vet att den här eleven eller barnet är stolt över vad den gör, så då tror jag att den här feedbacken det kanske passar bättre in dit, för att det liksom kväver inte den där stoltheten. Ja, det är ju det som är utmaningen med det här, att varje situation, varje barn är unikt. Att vi det här kan inte på det sättet säga vad som är rätt eller fel, utan det här, för vissa barn, vissa föräldrar funkar någonting som inte kanske funkar för andra föräldrar eller barn. Så är det. Men jag tänker att det som nog fungerar alltid att liksom lyfta fram till exempel styrkor hos barnen när den kommer att visa sin teckning, att jag tror att du har arbetat väldigt koncentrerat med den här och det påminner mig om kreativitet och det här entusiasm och allt sånt här, att det tror jag liksom att vi alltid kan göra. Och sen kan vi känna efter situationen för det att vill vi också ge förbättringsförslag efter det. Ja, absolut. Idag har vi diskuterat stolthet och i nästa avsnitt så diskuterar vi en
annan känsla. Det gör vi.